är det dags för utlyft av årets båtar. I år ska vi lyfta ut bara en av fyra. Kommer en kranbil och då lyfter vi ut båten genom fönstret. Så nu ska den lyftas ut med hjälp av en kran. Kolla in vad balanspunkten är på båten. Och då är det lite vatten där. Det är fönsterbredden och höjden som begränsar vår storleken på båt vi kan bygga här uppe. Så försöker vi glida, vi lyfter upp och försöker glida på din bana där.